Men du, vad är nu detta? Det här ser så spännande ut. Ja, men det här tog jag med bara för din skull. Ja. Vet du? För jag vet att du tycker om, precis som jag, du tycker om Frank Sinatra. Absolut. Vem älskar inte Frank Sinatra? Fantastiska. Ja, fantastiskt, eller hur? Men det är få som vet om att Frank Sinatra faktiskt kunde trolla. Jaså? Jajamän. Han gjorde trick varenda gång någon kom bakom scenen efter hans konsert. Då gjorde han det här tricket. Och det här är det trick han gjorde. Flaska glas och så hade han två stycken rör. Du ser dem i hela de här rören. Frank Sinatra kallar det för helrör. Och tricket var så här. Jo, du gjorde Frank Sinatra. Han tog ett rör, ett helrör. Mm. Och så ett helrör över flaskan också. Och så gjorde han så här. Så att, har vi alltså flaska, glas, okej. Okay? Och så gjorde han så här. Hula baloo, sa han. Och det är magiskt gest. Och då hoppade, de bytte plats de här två. Ja. Så det innebär att nu alltså, nu glaset här. Och så sen har vi här. Yes, där har vi då flaskan. Yes, de har bytt plats. Ja. Sen, nu det är svåra. De ska hoppa tillbaka igen. Det gör så här. Boom. Sådär tyckte jag nog faktiskt. Sådär? Ja, sådär. Ja. Det kan vara så att man måste dricka det som är i flaska för att tycka att det är bra trick. Det kan vara det också. Men Frank Sinatra, han kan ju sluta efter halva vägen. Man sätter rör över det, sa han. Hula baloo, sa han såhär. Och så titta här, då byter de plats. Tillbaka igen, man sätter den över det. Hula baloo, jag vill säga, titta. Helt fantastiskt, två rör. Vad var det? Va? Vad var det i röret? Nej, det är ingenting. Alltså, nej. Det är, alltså, det är men det är där. Det. Ja, just det. Det var ju så många som kom efter showen. Vet du, så att, ja, men det är en extra flaska. Extra flaska? Ja, det här har ingenting med tricket att göra. Nej. Förstår du? Nej. För 17. Nej, så är det. Ja. Det är en extra flaska. Ja, jag fattar. Då, nu vart det svårt. Ja. Nu gör vi så här, man sätter den över där och sen så... Hula baloo. Nej, det händer ingenting. Nej, just det. Hula baloo! Titta här! Vi ser va? Fram och tillbaka! Det funkar ändå. Hula baloo! Jag ser vad du tänker så här. Vad gör den här flaskan här? Vad gör här? Jo, den här flaskan har inget, en extra flaska. Det är ju så, ja men Sammy Davis Jr. kom på besök. Han ska ha en egen flaska, det är så är det. Sen funkar trycket som att sätta den över den, säger man hula baloo, gör det här, så hoppar den över den. Det är det som heter tror. För hur man gör, sätter den över den, så säger du här, det finns ingenting där. Har vi det? Det ligger där borta. Det är det som ska för att tänka sig, ja men den här flaskan som är här, vad gör den? Jo, men den är här. Den har ingenting med tricket att göra, för den är nästa extra flaska, förstår du. Sätter man den över den. Så tänker du så, den här flaskan har ingenting med det, eller hur? Nej. Och så tänker du så, den här flaskan som här, vad gör med det? Jo, det är extra flaska som inte har alls med det här att göra, vet du. Sätter man den över den, så har vi faktiskt en flaska. Har vi den flaskan sitter där, och sätter den över den, så flaskan sitter där, och den flaskan sitter där. Finns ingenting där, men till slut så har vi då sista flaskan där också. Och där har du själva tricket som Frank Sinatra älskar att göra. John Hardy!